Kanske inte. Här är ett Zoltek SL75 FRV, ett KT400 moderkort från 2002. Det som är speciellt med detta moderkort är att det är mycket ostabilt. Att starta Windows XP är avancerat. Anledningen till detta är att det är trasiga kondensatorer. Ryktet säger att ett företag ska stal receptet för att tillverka kondensatorer från ett annat företag. Tyvärr utan att tillräckligt testa receptet innan. Några år senare har många kondensatorer från detta företag gått sönder. För att se om en kondensator mår dåligt kan man kolla på ovansidan. Om det har kommit ut gojs så är kondensatorn bedömt trasig. Det jag gör först är att kolla om kondensatorerna som är trasiga har något samband. Det visar sig ganska snabbt att samtliga 6 kondensatorer är parallellkopplade. Jag mäter resistansen över kopplingarna. Då lägger multimetern på en svag spänning för att se hur mycket ström som går igenom. Jag undviker att använda diodmätning eftersom multimetern då lägger på en större spänning. Det är ju dumt att chansa även om det bara är 2 volt. Här ser man också att jag har ett vitt underlag när jag arbetar. Det är viktigt eftersom vitt inte tar upp lika mycket solljus som till exempel svart. Så om underlaget hade varit svart så hade det blivit positivt laddat av solljuset. Och det hade stört mina mätningar när elektronerna hoppat mellan moderkortet och bordet. Nu är det dags att ta reda på vad kondensatorerna gör. För de flesta är det säkert redan uppenbart. Denna gången mäter jag spänning med multimetern. Ja, typ 1,8 volt visar den. Då kan man ju misstänka att kondensatorernas uppgift är att stabilisera spänningen till processorn. Ja, nu ska vi ha kondensatorer för att byta ut de gamla. Vad är det då för kondensatorer vi ska ha? Jo, vi ska ha sådana spela datakondensatorer som klarar låga 1-0. De ska gärna ha svarta. Rosa går bra också, men inte riktigt lika bra. Vanliga kondensatorer som man hittar i en tv och sånt, det går bra det också, men det är inte rätt. Och de ska klara minst 1,8 volt. Och så står det 2200 mikrofarad på de gamla kondensatorerna. Så då är det det vi letar efter. Ett gammalt nättag är väldigt bra att tänka. På Clas Ohlson finner man 15 watts lötkolv för 98 kronor. Vilket fint. Det är bara att lära bort kondensatorerna från nätet. Se till att du inte har större mängder aceton på händerna då detta kan skada plasten. Åh, här kommer jag, jag är inte stor. Nej, men då går jag. Jag också. Ja, vi vill också gå. Står vi. Ja, hej, hej. Åh, här är familjen kondensator samlade. Nu ramlar en kondensator där. Ja, nu ska vi mäta lite på dem. Se så att det fungerar. Det jag mäter är en diodmätning. Se om spänningen ökar. Och det gör det ju uppenbarligen. Nu är kondensatorerna uppladdade med cirka 2 volt per slags. De gamla kondensatorerna går med ett ryck, skulle man kunna säga. Och förresten, glöm inte att kolla vilket håll kondensatorerna sitter åt. Så att minus är mot minus och plus mot plus. För de här elektrolytkondensatorerna har ju polaritet. Att sätta på nya kondensatorer är svårare än att ta bort gamla. Eftersom det givetvis sitter fast lod i hålen kan man använda en nål som borr och försiktigt borra upp hålen. Man kan använda en nagelfil för att få bort lodrester på kondensatorbenen för att kunna knyta ner dem i hålen.
Att testa de nya kondensatorerna är ju ganska svårt. Men för att skada så lite reda som möjligt så har jag i alla fall valt att sätta på bara processor och minne och sedan mäta spänningen över kondensatorerna. Moviekortet fungerar underbart. För att demonstrera den enorma stabiliteten så väljer jag här att visa er när jag gör avancerade uträkningar på kalkylatorn i Windows och därefter köra Windows inbyggda Tour där man kan få se lite av de ljusglimtarna som finns i Windows XP.